Synd. Jag hade räknat med 10% mera mjölk. Priset är dåligt. Ja, det är det dåliga betet. Ja, och, ja, så har vi ju haft så onormalt torrt väder. Det blir bättre nu. Ja, korna är duktiga. Katterna! Är de kvar? Jag har ju sagt att de skulle bort. Bort! Vi har inte råd att ha hela ladugården full med kattungar som dricker upp mjölken. Undra på! Äsch, inte spelar det någon roll, va? Det är lilla. Många bäckar små. Vi har ju sagt att vi kan behålla en unge. De andra måste bort. Det är synd, men det kan inte hjälpas. Min flicka, hon tar en, den där. Och två kan Larssons ha. Och, ja, det har de sagt, för de har så mycket råttor i år. Och en skulle vi kunna behålla här på ladugården. Den där är inte en svans, den får gå. Ja, men kan vi föda en så kan vi föda två. Inte på frågan. Den där är inget att ha. Hur har han blivit av med svansen? Jag vet inte så nog. Kanske råttorna. Råttorna? Ja, jag skulle bara lämna igen nyckeln. Ja, så det är slut nu på sommarnöjet. Ja, tyvärr. Frun och ungarna reste igår. Vi bor i Uppsala. De tog tåget. Ja, Birgitta, det är flickan min, hon tål inte bil. Jag hade lite att göra dessutom och hade lagt ut nät. Jag blev inte färdig med verandan som jag håller på med. Nej, som sagt, nu måste jag iväg. De väntar säkert på mig där hemma. Ja. Välkommen igen då, nästa år. Det finns katter som är stora, ja, det finns katter som är små. Det finns katter i alla färger, svarta, vita, gräddelina, gula och så grå. Ingen kan ha allting.
lilla man har fått. Ingen kan ha allting, men alltid har man något. Alltid kan man hitta på det lilla man har fått. Oj. Gick resan bra? Nej, det värsta jag har varit med om. Har det hänt något? Rör den inte! Roy? Du är tyst! Säg inget. Oh, jag trodde min sista stund var kommen. Det måste vara en skorpion. Eller något som har kommit med grönsakerna. En skorpion? Ja. Det finns väl inga i Sverige? Ja, man vet aldrig. Om hösten. I vart fall så var det något mycket giftigt. Ska du verkligen... Att du vågar, pappa? Vi kanske borde ringa polis. Jag ska nog greja det här. Men håll er en bit ifrån. En bra skorpion som kan jama till och med. Gick ni på det? Jag visste att det var en katt hela tiden. Men jag fick lust att skrämmas lite. Åh, vad ni ser. Får jag ta upp honom? Får vi honom? Du som aldrig har gillat husdjur, pappa. Ja... De är ju mest till besvär. En hund hade väl varit tuffare. Nej, men titta. Titta, han har ingen svans. Vad dumt. Bara ett litet handtag. Lumpar inte.
Ser du inte att han blir ledsen? Snälla, snälla, vi kan väl få behålla honom? Ja, vi får väl se hur han sköter sig. Hurra! Titta! Är han inte gullig? Rosett! Ett kattdjur ska vi inte ha rosett? Ska väl? Har du sett ett lejon med rosett kanske, va? Visst är du guldig rosett, lilla, lilla... Vi har ju ingen namn på det. Vad ska vi kalla honom? Jag tycker han ska heta Misse. Nej, dåligt. Sokrates är väl ett bra namn? Buh, aldrig. Det är ett namn med tradition. Vet du vem Sokrates var? Nej, och därför så döper jag dig till Pelle. Pelle Svanslös då. Dumt. Sådana där bondkatter kan man inte ha i möblerad rum. Hemskt, Pelle. Ta hit katten så ska jag... Pelle, stå inte när jag läser. Kan du läsa, Pelle? Kan du säga A? Bravo! Och det här är ett B. Kan du säga B? Mamma! Olle! Pelle kan faktiskt nära på att läsa nu. Duktiga Pelle. Vad är det för ett himla liv? Hör du inte, pappa? Nu kan Pelle sjunga också. Han får vänta till mars. Ut.
Hur gick det för kattstackaren? Ja, han klarade sig katten, men inte svansen. Vad är det? Bille och Bulle! Kommer på ögonblicket. Klart på momangen. Spring, spring! En katt med namnet! Men vad babblar ni om? Någon jagar råttor på våran gård. Någon jagar våra råttor på gården. Vad i hela är han stor? Inte så värst. Nej, inte som du. Vad? Vad gör du? Ska du inte? Det är bra. Omringa Nisse. Omringa. Det är ingen fara, grabbar. Läget är under kontroll. Det är en schysst katt. Säga. Hoppsan. Vad är du för en? Har du aldrig hört talas om revir? Nej. Vem är det? Dumbom. Revir betyder jaktmark. Och det här. Det är mitt revir. Jag heter Måns. Och det är så, jag är den snyggaste katten i hela Uppsala. Måns är vackrast, Måns är bäst. Måns har muskler som en häst. Jag heter Pelle. Ett löjligt namn. Hur? Bilbo? Namnet är fånigt. Namnet är dumt. Hur kommer det sig att du jagar råttor på min mark? Jag visste inte. Jag bara skojade. Du verkar inte begripa mycket.
Är du från land? Ja, fast nu är jag familj. Bara bortskämda typer som bor i familj. Just skämdborta typer. Typ skämda borstar. Men så vill jag. Jag är en hygglig katt. Jag ska lutta. Vad har du gjort av svansen? Ja. Det är i alla fall en väldigt trevlig bakgård här. Men du vet väl att svansen, det är kattens förnämsta prydnad. Utan svans ingen chans. Bättre råttlös än svanslös. Ibland kanske kan vara bra att inte ha någon svans. Är du malig också? Hejsan grabbar. Det har jag aldrig sett för. Jag heter Pelle. Pelle svanslös. Det räcker med Pelle. Han är från land. Jag tycker han ser trevlig ut. Vi kanske ses någon gång. Det ska bli dans i Slottsbacken nästa lördag till exempel. Hon verkade väldigt rar. Vem var det? Det var Maja Grennos. Var det Pelle? Är du musikalisk? Ja, vars? I så fall ska jag ge dig ett gott råd. Jag menar, ifall du vill göra intryck på Maja Grednos. Hon gillar katter som sjunger. För henne alltså. Gör hon? Det var väldigt hyggligt av dig, Måns. Vi ses. Det gör vi nog. Maja gillar inte alls någon sång. Det fick du veta själv en gång. Tyg, era spånkorgar. Maja gillar sång. Men folket hon bor hos gör det inte. Sluta där och flina. Ta fram min hårpomade. Sina fiskar varma, då kliver jag på bakvägen. Dåligt program. Se på månen. Ska vi inte gå ut i trädgården ett slag? Ja, visst kan vi det, lilla gumman. Herre min Gud, vad den månen lyser. Se vilken glans ut över land och stad. Och i ett fönster. Blir inte det där en hink skurvatten, då ska jag äta upp den här blombuketten. Va? Är det inte främmande katter här och ylar igen? Vet du inte att det är strängt förbjudet att sjunga här? Förbjudet? Men Måns och... Men du har en vacker röst. Har du inte lust att komma upp en stund och dela på en strömming? Ja, där tystnade den serenaden. Då är det ju dags för en annan. Vad var det där? Det? Där är den rackan. Nu ska han få sig en läxa. God afton, vackra vajak.
sett hur vackert månen lyser. Simons, bryr dig inte om honom. Det sjunger mycket bättre, Pelle. Den första som säger något klöser jag. Vi har inte öppnat näppen. Vi har inte tagit en ton. Ursäkta. Ursäkta. Ursäkta mig. Jag söker efter skjulet vid Åsgren. Det här är det. Åh, vad bra. Det skulle ju vara möte här idag. Jag är Mörre från Skogstibble. Ja, det känns på lukten. Och du, är du Gullan från Arkadien? Vad du har vuxit. Jaså, lille Fridolf får följa med på mötet. Ja, han har blivit så stor nu. Visa farbror Rickard tanden, Fridolf. Kattskallar, hör på här. På senare tid har det hänt saker som gjort oss till åtlöje i hela stan. Nej, jag vill inte nämna några namn. Han menar Pelle. Pelle, den som avses. Ni tiger. Som sagt va, diverse familjekatter som har allting gratis går omkring och tycker att de är något. Låtsas som de är klyftigare och för mer än vi. Nej men, så kan det ju bara inte gå till. Vad säger han? Är vi inte lika smarta som de där? Som dessutom inte har någon svans? Jo, jag säger bara det här måste vi göra någonting åt. Det kan vi inte tolerera. Ja, det är därför som vi har samlats här idag. Nästa lördag är det ju vår val. Sant? Jag har tänkt att vi skulle ha lite mer program än vanligt. Lite allmänbildningstävling. Almkvistningstävling var ordet. Precis, just anriktningsgrävling. En tävling där vi ska visa att vi är överlägsna i huvudet också. Så var och en ska gå hem och lära sig multiplikationstabellen. Ett ord i rättan tid. Multiplikationskarameller. Men det blir väl dans och ballon som vanligt? Ja visst. Blir det spinnrockarna som spelar? Nej. Det blir mycket bättre orkester. Fler frågor? Ja. Laban från Observatorieparken. Jo, om det blir någon paus eller så, kan jag framföra min nya sonat för piano i S-dur. Det blir inga pauser. Fler frågor, fler. Nej, då så. Saken är biff. Biffen är klart. Nästa lördag. Ja, men då är det ju valborgsmässoafton också. Tänk vad Måns ordnar. Jag undrar om jag ska ha det. Åh, Fridolf lille, jaja dig! Vet du inte att i den trädgården finns en vilda djur? Titta! Bulldoggen Benson. Han är direkt livsfarlig. Fattar du vad som händer om du kommer i vägen för den där? Titta, där kommer han. Har du lappen? Ja. Hej, Pelle. Alltså, du vet hur det går. Det kan man säga. Ja, fint i vårskolan. Apropå det, ja. Jag har en biljett åt dig. Jaså? Vad kan det vara? Måns bad mig lämna den till dig. Den speciella inbjudan till vårbalen på lördag. Jaså? Det var ju ruskigt hyggligt. Måns är ju allt snäll i själva verket.
Du kommer väl? Det är klart man kommer. När man blir bjuden så där speciellt. Får jag be om tystnad nu? Katternas allmänna sångförening. Framför nu. Till strömmingens lov. Och strömming, och strömming, du blanka, du stolta, du visa, visa, som summit och simmit och sann, som sann mot ett hål som fördås för ditt stim och ditt stam. Nam, nam, nam. Ja, dig, ja, dig vill jag lova att ära och spisa. Spisa. Ja, tack för att du kommit fram. Tack och tack och nam, nam, nam. Åh, nam, nam, nam. Har den kommit? Men var är orkestern från Finland? Jag kan underhålla med mitt underbara pianospel under tiden. Ja, tack, men... Ja, här kommer den. Musta kissa till. Men inte så fin på dans. Jag bara skickar lite hemma så där, du vet. Mm. Du är ju en kille med stil. Som hos katten är stilen, är snitsen, är tango och rabatten. Viktigast är utav allt under dansen att man kan klara att hålla balansen. Det gör man ju, det vet du nog, bäst med svansen. Så här dansar vi i skogstiden. Kuplet. Det här är ju tango, ju. Sa du tambo? Svanslösningen, det är väl inget att ha. För övrigt så har jag den längsta i hela Uppsala. Det menar du inte. Vad gör du? Lilla gullan. Nej! Oh! Jag missade! Den
annars hade jag ju vunnit. Hur kunde jag missa? Ja, ja. Det är inte så roligt att inte ha någon svans alla gånger. Har du ingen svans? Varför inte det? Svans hit och svans dit. Varför har du ingen katt? Va? Ja, du är ju en svans utan katt. Det är väl ännu värre. Hjälp! Hjälp! Jag får inte upp mig. Jag har gått i baklås. Jag ska hjälpa dig. Om du inte bits. Nu ska du inte vara giftig. Men tack i alla fall. Jag är förlorad när jag går i baklås. Det här ska du inte ha gjort för intet. Kalle heter jag. Kalle Huggorm från Upplands Väsby. Nu gäller det att utse stans klyftigaste katt. Vilka vågar ställa upp i våran gissningstävling? Kom upp bara, man behöver inte anstränga kroppen, bara huvudet. Nå, Mörre från Skogstibble, du som vet allting. Inte törs, ja det är... Åh, Mörre! Bra, Mörre! Hej, Mörre! Kom nu! Må bästa katt vinna. Ämnet är huvudräkning. Jaså, ja, jag vet inte om jag... Frågorna ställs av en spökröst. 2 gånger 4! Laban. Ja! Rätt! Jaha, och nästa tävlande är Bill och Bull. 11 gånger 6! Fel. Arton bommar. Men du sa 77 själv. 77 är vad du sa före tävlingen. Bill och Bull hörde fel. Tack vare spökröstens heshet. Frågan går alltså om 2 gånger 2! Nej, det är fel. Vi ska krösa er efteråt. Du lärde oss fel. Men vi gjorde rätt. Mörre är ju allvetare har jag hört. Och då kan väl en sån här liten fråga inte vara svår. 5 gånger 5! 5 gånger 5. Ja. Det är ju en enkel sak, det är. Man kan räkna ut det på flera olika sätt. Enligt logaritmmetoden tog det ge ett resultat som blir detsamma som en intrapolering om man går tillbaka till Euklides. Det behövs inte. Svara bara på frågan hur mycket 5 gånger 5 blir. 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ska vi försöka oss på en liten gissning? Jag kan 15 decimaler. Pi är lika med 8, 7, 1,14. Tyvärr. Nästa man till räkning. Nej, till räkning menar jag. Är en kvinna, Frida. 2 gånger 2! Jag kan inte hitta den. Vilken nål? Fusklapp. Jag menar, flasknappen. Ja, lille Fridolf nappar den nu. Jag menar, jag... Kanske Frida kan svara på hur mycket 2 gånger 2 är. Kanske jag kan få höra frågan en gång till. 2 gånger 2!
Ja, men tänk dig två prinskorvar och dela dem på mitten. Ja, men vad får du då? Pyttipanna! Pyttipanna! Det är ditt fel alltihop. Varför hjälpte du mig inte för? Och så kommer vi då till själva tävlingens huvudpunkt. Nej, vad säger jag? Jag menar final. Pelle Svanslös. Hur står det till med multiplikationstabellen? Den ska jag väl kunna, men jag tar det gärna muntligt. Varsågod, spökrösten. 77 gånger 68. Men det är ju orättvist. Räcker inte svansen till? Jag tror inte jag... Nej. Men försök! Visa med svansen! Jag har räknat ut det. Hit med stumpen. Rätt! Milda katter! Vilken längd! Bah! Det är lurendrejeri! Fusk! Pelle har fuskat! Titta här! Gott folk! Titta! En konstgjord lös svans! Kalla mig konstgjord! Första pris! En seg råtta! Och jag protesterar! Det var fusk! Åh nej! Inte var det någon fusk inte. Det gällde huvudräkning. Och det gör man så vitt jag vet inte med svansen. Rätt. Det är sant. Pelle har vunnit rättvist. Det var huvudräkning. Det var därför som Frida förlorade. Fy! Ta bort den. Förut hade du Uppsalas längsta svans. Nu har du den tjockaste också. Och vänta bara tills jag blir frisk. Ja, Pelle. Den här tårtan är inte för dig. Men om du är snäll så kanske du får smaka lite imorgon. Det är Olles födelsedag. Tig!
Pelle, skäms du inte att äta upp Olles födelsedagstårta, va? En sån där kan man inte ha i möblerade rum. Kan du förklara det här, Pelle? Vad ska han hitta på härnäst? Du får väl låsa in honom i strykrummet i natt. Det är väl fräckt. Något straff ska vi ha för att han käkar upp min tårta. Måns är jättebussig. Vi får dela på hans mat. Flyglarm? Nej, det är katten. Hellre då flyglarm. Nej, nu får det vara nog. Katten ska ut ur huset. Det brinner! Det var faktiskt katten som väckte oss. Det var duktigt gjort. Han räddade er antagligen. Förlåt oss, lilla Pelle. Jag är inte arg på det längre. Du ska få vispgrädde hela veckan. Den här har jag gjort själv. Den ska du ha för att du är världens modigaste katt. För berömliga gärningar, Stora. Den nya tårtan är faktiskt häftigare än den gamla. Thank you.
Får man vara med? Ja visst alltså, det är bara att hänga på. Vad är det där? Jag har fått medalj. Jaså, vad då? Jag släckte en eldsvåda. En eldsvåda? Ja, inget att tala om. Om det börjar brinna då måste man ju släcka elden, eller hur? Det är Pelle! Pelle, var det? Va? Har han fräckheten att komma här och... Stopp, stopp, tyst! Dömer! Vad är det? Måns! Hjälp, hjälp! Ta ett lugnt, grabbar. Det är ingen fara. Ställ er bakom mig. Vad är det du står och dillar om, va? Har jag inte sagt att bakgården vid Åskränd är mitt revir? Mm? Om jag vore som du så skulle jag tala lite mindre om det där. Jag har läst läxor tillsammans med Birgitta. Har lärt ordarna mig. Jag har läst läxor tillsammans med Birgitta. Hör bara! Mm? Och det finns någonting som heter allemansrätt. Just det! Och hör sen! Dummaste jag hört. Det betyder att man får gå var som helst. Ja, just det. Enligt varje bildad person. Bravo! Oh, just det. Strömprat, du har hört fel. Det heter allesvansrätt. Så hänger det till. Så ligger vi ihop. Jag råder dig och dina kamrater att försvinna härifrån. Väsnas någon annanstans. På momangen! Lugna ner ett par hektar. Jag går vart jag vill för dig. Det är inte alla som har fått medalj. Va? Min medalj. För berömliga gärningar. Dumt. Dumtare! Dumtast! Inte alls. Jag fick den för att jag släckte en eldsvåda. Du släcker en eldsvåda? Släckte du med svansen? Svansen! Jag har läst fel. Det står förmalliga katter. Malliga katter! Den där medaljen är bara strunt. Nej, tacka vet jag. Guldmedaljen i KM. Emaljen! KM? Vad är det för något? Kattmästerskapen i allmän idrott. Förstår den som vinner den medaljen. Han är värd någonting. Men, vissa törs väl inte ställa upp. Vi har aldrig hört talas om KM. KM är inget som finns. Kokens! KM är uppfunnet av mig. Nu, för att knäcka svanslösingen. För gott, förstår ni? Plattfötter, skynda er! Nu ska vi till Dragarbrunn och ordna några detaljer. Han bara lurar dig, Pelle. Ja, visst. Han kommer hitta på något lurt, alltså. Jag kan inte backa ur nu. Då kommer Måns att låta hela stan veta att jag inte törs ställa upp mot honom. Ja. Schyssta bananer. Du gör som du vill, Pelle. Jag ska nog visa Måns. Och nu är han så mallig att han bara inte står ut. Därför ska han näpsas. Näpsas var ordet. Ordet var näpsas. Så, imorgon på kattmästerskapen. Ni fattar. Kula för kulstötning. Utom för Pelle. Han stöter med den där. Titta nu här. Vad
ska lilla Gullan säga. Ja, men det här blir ju jättekul. Ja, jag kan sätta upp affischer så vi får en stor publik. Ja, och glöm inte i Draga Brunn. Behövs inte. De kommer. Och så kan jag spela en alldeles ny komponent. Välkomna, välkomna ska ni vara till detta historiska ögonblick då Uppsalas snabbaste, starkaste, uthålligaste katt ska koras. Här på kattstadion, där de uppsaliensiska kattmästerskapen för första gången ska gå av stapeln, kommer idrottskatter i alla åldrar att tävla i både löpning, kukastning och häcklöpning. Slutligen kommer segraren att erhålla första priset som överräcks av vår enväldige överdomare, Gammel Maja i domkyrkotornet. Hon är rättvis. Ja, men hon är ju både blind och död. Spelet kan börja. Må bäste katt vinna. Tyvärr. Det var ju den enda dräkten som fanns kvar. Nej, de här kan jag inte visa mig. Titta! Titta, vad var det jag sa? Vad var det jag sa? Svanslösningen törs inte ställa upp. Han vågar inte visa att han är sämst. Jag är inte sämst. Och där har vi Laban från observatorieparken på väg. Full fart från början och så avstampen. Där, ett, två, tre, ner, där. Ja, nu ska vi se vad det blev. 8 meter av Laban från observatorieparken. Och så ser vi Måns i full karriär. Det går fort, det går otroligt fort. Och 1, 2, 3. Där, vilka kliv! Det här blir tvåsiffrigt. Måns 19 meter. Nästa katt är Pelle Svanslös. Det räcker med Pelle. Heja Pelle! Heja Pelle! Stopp där! Tänker du hoppa utan spikskor? Spikskor? Just. Det har alla toppidrottsmän. Du kan få ett par bra av mig. Det var ju väldigt hyggligt. Den där dumbon, han vet inte att spikarna sitter inåt. Då ska vi se vad Pelle kan uträtta. Jaha, lite ojämn i starten kanske. Men nu ska vi se här då avstampen där. Aj, aj, aj då. 3 meter. Det var skorna, jag... Skyll på skorna, jag... du. Det var nog svansen som saknades. Utsliten. Maleten. Jaha, ska Pelle ha någon chans här? Den var tyngre än vad jag trodde. Försök igen. Det är en fråga om musklen. Hinderlöpning, sista grenen. Pass på nu, starten går. Inga spikskor den här gången. Men Måns ska få för gammal ost. De har
har startat. Håns får en fin start och tar ledningen före Fritz. Åtföljd av... Men vänta, vänta. Nu rycker Pelle fram och avancerar. Pelle lägger sig jämsides med Måns och där försvinner de bakom buskaget. Lyckas Pelle gå om Måns? Vi ser ingenting just nu. Spänningen är olidlig. Vem kommer att först dyka upp ur kurvan och in på plan? Ska Pelle... Där ser vi Måns! Ensam! Pelle har tydligen tappat. Nej, nu kommer han. Åh, det går fort, det går undan. Han kommer att ta in på Måns försprång. Och där når Måns första hindret. Ja, som ni ser så har vi fått hjälp av draga bronsgänget. Och Måns ser mycket trött ut nu. Men trots det glider han lätt över. Där ser jag Pelle har vissa svårigheter. Faller han... Nej, han klarar. Och nu sätter han fart. Och här går det undan värre, ska jag säga. Han går upp jämsides med, han passerar Måns. Och nu är det bara vattengraven mellan Pelle och mål. Och där tar han sats. Nej, han faller. Pelle faller. Och nu ser vi Måns ensam på väg mot mål. Pelle på benen igen. Han ger sig inte. Men Måns närmar sig mål. Och Måns vinner. Han vinner med en svanslängd före Pelle. Måns har vunnit guldmedaljen i kappmästerskapen. Stopp ett slag. Vad är det där? Det är ju fusk! Finns det två sorters kulor? Nej, bara för Pelle. Pelle fick den tunga. Och spikskor. Med spikarna inåt. Hundhuven. Det är möjligt att ingen annan har sett någonting här på tävlingen. Men jag har gjort det. Och därför ska Måns diskas. Måns ska diskas. Måns ska torkas. Det var Bill och Bull. Åh, nej. Jag känner dig, Måns. Du är diskad. Och Pelle har vunnit guldmedaljen. Hurra, Pelle. Akta din päls. Det gör inget. För mig hade du varit bäst även om du inte vunnit någon medalj, Pelle. Du har inte träffat mina kompisar på Åsgränd. Har du flyttat in nya katter på Åsgränd? Det tillåter väl inte Måns? Det är inga katter. Pelle, lille Pelle, svanslös. Var är din stackars svans? Pelle, snälla Pelle, svanslös. Var är den någonstans? Så frågar alltid Måns dig av elakhet så full. Blått av. Så vilt, gott, bort så full. Skratta sig omkull. Vilken vass brut. Ja, hon är riktigt söt. För att vara katt. Pelle, lilla Pelle, svanslös. Du har inte lätt. Men du ska inte ge rätt. Till sist så får du rätt. Ja, nog kan Måns vara spydig och ge dig skeppan full. Bra, sa Bill. Vad bra, sa Bull. På dumma katters sätt. Svanslös, din svans är inte kvar. Hjärtat på ditt ställe, det vet jag att du har. Och Måns får stå med skammen för all sin dumhets skull. Rasmus. Så Bill, exakt så full, där Pelle vinsten tar. Katter som samlats här i bollhuset, ska detta få fortsätta? Främmande katter, riktiga lantisar kommer hit, sticker upp. Ja, vi
har hårda tider. Strömmingen mager, källargluggarna muras igen, råttorna klämmas bort. Varför? Jo, för att somliga lantisar, en del till och med utan svans, har fått för sig att de är något. Allt detta för att de är malliga och fuskar. Hur ska vi ha det i framtiden? Räck upp en tass. Ja, upp en tass. Ordning eller svanslöshet. Vad ska vi göra åt det då? De ska skickas tillbaka dit han kom ifrån, till landet. Ja, det är rätt, skicka tillbaka dem. Men är det inte så att de inte har plats för fler katter på landet? Ja, det hör man ju talas om. De till och med... Ja, men det är ju inte vårt problem. Ja, hur blir det? Upp med tass. Nå, lilla damen, gillar du svanslösa? I så fall kanske vi kan kapa svansen på dig också. Låt bli! Du är ju inte klok! Ah, jag ser en skog av tassar! Beslutet är fattat! Pelle! Vad säger jag? Lantisarna ska skickas tillbaka till sina lador och gödselstackar! Hur? Hur? Ja, hur ska vi jaga bort honom? Ja, ni ska få se. Häng med mig! Där borta går övre Slottsgatan. Och när den där äckliga svanslösingen ska följa den fjompiga gräddnosen hem. Då kommer han att passera just här. Och då? Men han är ju livsfarlig. Inte om han är snabb. Och Pelle Svanslös är ju guldmedaljör. Ja, sen lär nog inte Pelle komma tillbaka. Okej. Bill och Bull håller utkik efter Pelle. Jag fixar Benson. Övriga tar skydd i träna. Målet är sikte. I sikte, som sagt. Fridolf! Var har min lille Fridolf tagit vägen? Är det ingen som har sett Fridolf? Titta! Där, på andra sidan gatan. Farligt att klättra ner nu. Nej! Nej! Fridolf, stilla! Fridolf! Vad är det så? Min lilla Fridolf! Fridolf! Pelle! Mm.
För oss, Laban. Va? Ja! Jag har min senaste här. Säg miau till livet. Det är inte jämnt så ljuvt och gott. Det finns glada laxar och så dum som hamnat lite bredvid. Ses vi imorgon igen, Pelle? Imorgon ska min familj åka till landet och stanna över sommaren. Det gör de varje år, har de sagt. Men vi kommer tillbaka i höst igen. Säg ja till livet. Helt och inte till en del. Till alla det är givet. Annars blir allting så fel. Hur ska det här gå? Slutet gott. Allting gott. Nej, just det. Säg ja till livet. Krama en cirka med. Köp en begagnad zebra. Det kan aldrig vara särskilt fel. Säg ja till livet. Krama en cirka med. Köp en begagnad zebra. Det kan aldrig vara särskilt fel. Säg miau till livet. Helt och inte till en del. Till alla. Du gör du sådär? Jag har en plan. Ja, men det är ju risan en plan. Det är väl inte farligt det här? Ja, det är vattentätigt. Varning för Jönssonligan lördag 19.30 i ettan. I söndagsöppet. Du kan slå mitt nummer, så kan vi tala om det som bästa vänner. Den
stenåldern. Hon kutade i trappan när vi skulle hämta henne. Då öppnade hon fönstret. Är ni redan här? Så. Ja, då kommer jag. Boom, så åkte fönstret. Så, så rann hon ner för trapporna. Det här är en lek, snälla Birgitta. Nu leker vi här. Ja. Nu frågar jag, då har vi alltså tre förnamn. Ulf, Tina och Olle. Och vad kan det vara då för någonting mycket aktuellt? Ja, men heter ni inte det? Jo, det är jag! På söndag, 17:15 i ettan. Det vill säga i övermorgon 17:15 på kvällen i den här kanalen. Och förutom Lena Philipsson och Per Gessle så gästas också Tina och Ulf av trollkaren Bob Arno. Jag vet inte om Lasse och Morgan kan trolla, men det blir i alla fall en hel del tävlingar och lek när det nu är dags för deras sopshow. Ja. Nu är det dags igen. Ja, just det. Sitter ni framför tv:n? Alltså, jag blir galen på dig, Morgan. Vad är det nu? Aj! Så det är klart att de sitter framför tv:n. Ja, jag sitter ni skönt framför sofforna. För nu börjar... Lasses! Och Morgan... Sopshow! Vill ni vara med och tävla? Det enda ni då behöver, det är en telefon. En räcker! Och svara på den här frågan. Hur många ton skog går det åt för att göra alla mjölkkartonger under, som används i Sverige under ett år? Går det åt 100 000 ton skog för att göra alla dessa mjölkkartonger? Eller går det åt 5 ton skog? Ja, just det. Kan ni det? Så ring in på telefonnummer 0718 110 10. Och det kostar 60 euro per samtal. Mm. Alltså, hur många ton skog går det åt för att göra alla dessa mjölkkartonger som används i Sverige under ett år? Just det. 100 000 ton skog eller 5 ton skog? Ja, just det. Då ringer ni in på 0718 110 10. Det kostar 60 euro per samtal. Mina damer och herrar! Nu har jag den stora glädjen att presentera ekologikungarna, de biodynamiska genierna från Oskarshamn i Småland. Här kommer de, David och Björn! Strålande män ifrån Tomelilla i Skåne kommer de, kretsloppsdrottningarna, miljöbovarnas skräck. Får jag lov att presentera Filippa och Saga! Ja! Björn, David, ja. Fick inte OS? Nej. Ni tycker om sport och så, va? Ja. Är det friidrott? Ja. Vad är du bäst på då? Längd och höjd. Längd och höjd, och du? Femkamp. Ja. Men då kanske ni kan vara med i Aten? Ja. 2004? Ja. Har lyckats. Vem vinner ikväll då? Vi. Vi vinner, va? Ja, vi vinner! Nej. Absolut inte. Ja. Saga, Filippa, vem kommer vinna? Nej. Självklart. Men vänta, jag måste bara fråga. Vad är du allra bäst på? Nyckelharpa. Nyckelharpa? Ja. Spelar du så här nyckelharpa? Ja. Vad häftigt. Ja. Hur länge har du hållit på med det? Ungefär ett år. Ett år. Och du, spelar du någonting? Saxofon. Saxofon? Stor eller liten? Allt saxofon. Allt? Alltså, ja. Allt saxofon. Ja, just det. Men vem vinner? Vi! Ni fortsätter och ringer in på 0718 110 10. Vi vinner! Ring in! Ring in! Hoppas alla ringer. Kom här, Morgan! Morgan! Här ska det vara, kom här! Det ska vara... Nej! Vi ska ju... Varför håller du på så här? Nej, men vad? Förlåt! Men du, Lasse, skratta inte. Varför inte det? För den som skrattar sist. Ja, vadå? Vad
Det var inte roligt. Jo, det var det. Morgan, lägg den ner. Ja. Jag kom på, vi kan ha en tävling. Morgan. Filippa, om du kommer här. Vad ska vi göra? Vi kan ha en staplingstävling. Just det. Staplingstävling, kommer du upp? Hur går det? Jo, det går bra. Har du stått på? Det ringer. Hallå? Hallå? Vem är det? Josefin och Dan. Josefin? Hej! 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 Hur är läget? Bra. Det är bra. Var ringer du ifrån? Eskilstuna. Eskilstuna? Ja. Okej. Okay. Har du stått på axlarna någon gång, Josefin? Nej. Aldrig? Nej. Skulle du våga? Nej, jag tror inte det. Visst, är det jobbigt, Filippa? Är det läbbigt? Så. Det är inte farligt. Du, Josefin? Ja. De ska göra en staplingstävling här nu. Ja. Stapla så mycket som möjligt där uppe. Och då vill jag att du hejar på Morgans lag. Okej. Okay. Får jag höra hur det låter? Heja, heja, heja. Ja, det är bra. Strålande. I 30 sekunder. Vad var rätta svaret? Ett chanser. 100 000 ton. 100 000. Precis. Det är ju inte klokt egentligen. 100 000 ton skog går det åt. Nej, nu måste vi tävla. Ja, vi måste tävla nu. Är du med, Josefin? Ja. Klara, färdiga, heja! Heja, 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 heja! Nu ska vi se. Wow. Josefin. Josefin, det var många. Hur många var det? Hur många var det? Vi ska räkna. 1, 2, 3, 4, 5, 6 spårningar. Tack så jättemycket. Det var bra alltså. Helt strålande. Vet du vad du får? Nej. Våran CD-skiva. Oj, tack. Wow. Och så får du en sån här. Just det. Jättefin t-shirt. Just det. Tack så mycket. Ah. Vi kastar hem den till dig nu. Ja. Och så, det jättegott. Vilka, vad bra det gick. Ja. Hej då! Hej då! Hej då! Bra. Det gick ju kanonbra, ja, verkligen. Visst. 66 våningar. Ja, det är hur många som helst. Precis. Ja, men hallå, vem är det? Vem är det? Hallå. Hallå, ja. Det är någon som ringer igen. Tjena. Hej. Hur är det? Är det bra? Ja. Ja, vad heter du? Emma. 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 Hallå, Emma. Vad var det rätta svaret? 100 000. Ja, precis. Strålande. Alldeles riktigt. Du? Är du duktig på att jonglera? Nej. Inte? Nej. Vi ska ha jongleringstävling. Ja, precis. Ja. Är det någon med på telefon? Hallå? Hallå? Ja, vem är det? Frida. Frida? Hej, Frida. Hej. Du är Frida? Ja. Jag hade tänkt att du skulle vara med i Björn och Davids lag. Ja. Alltså mitt lag. Ja. Ja, för vi kommer säkert vinna. Ja, men vänta. Vem vill vara med i mitt lag då? Ja. Vill du vara med i vårt lag? Ja. Det var bra, det var bra, det är bra. Det är bra. Det är bra. Okej, Emma. Ja. Du ska hålla reda på den här bollen. Ja. Ja. Okej. Frida. Ja. Den här lilla kaffebönan. Ja. Den låter vi vara där i den bollen. Okej. Ja. Ska du hålla reda på den? Okej. Lycka till. 1, 2, 3. Tjo! Bara, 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 bara. Kom igen. Ja. Emma, vilken boll är det tror du? Den? Nej. Den? Nej. Den? Ja. Okej, okay, då ska vi kolla. Vad tror ni? Vad tror ni? Jo. Det tror ni än? Okej. Okay. Det var rätt! Det var rätt! Hur är det vi? Hur är vi? Hur är vi? Frida! Frida, Frida! Ja. Wow, hello. Där är Frida. Frida är där. Ja, okej, okay, Frida. Är du beredd? Ja. Är det den? Ja. Det är den. Ja. Då kollar vi. Var det den? Nej, det var ju inte den. Vilken var det? Ah, den var det. Det var den var det. Den var det. Ja, men Emma. Ja. Vi fick 1 poäng tack vare dig. Då leder ni med 1-0. Precis. Tack så mycket. Men vänta, ni ska Frida. Få priset. Ni ska få priset. Ja, ni ska precis. Få priset. En sån. Och så kommer ni få en sån skiva. Ja, okay. Precis. Och våran t-shirt. Tack så mycket för hjälpen. Tack för hjälpen. Hej då. Hej då. Hej då. Thank you.
Ja, då ska vi se här. Ja, ska vi se. Ja, det är våran tur nu. Hallå? Hallå? Vem är det? Emma. Emma igen? Ja. Är det... Hallå Emma, hur är Emma? Läget? Du bra. Emma, Emma. Ja. Vi fick ju upp 6 stycken kartonger där borta. Ja. I staplingstävlingen. Ja. Nu ska vi kolla hur det går för Lasses lag. Ja. Ja. Och din uppgift är alltså att heja allt vad du kan. Okej. Kan man få höra en gång? Heja, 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 heja. Ja, det är strålande. Oh, det har, har du någon mer som är hemma? Ja. Vem då? Mamma. Mamma, kan inte hon också heja då? Va? Kan inte hon också heja? Okej, okay. Heja, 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 heja. Är det bra mamma? Ja, jättebra mamma. Okej, okay. 3, 2, 1, kör! Heja, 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 wow! Barang! Oh la, Emma och mamma! Strålande! Vi gick för oss. Vi ska, jag ska bara kolla hur många det blev. Det blev 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 våningar! 7 stycken! Ja! Oh la, ja. La, la, la. Men vad var då? Tack för hjälpen, Emma. Det var bra. Men vänta, då står det ju... Det står 1-1. 1-1? 1-1 står det. Emma, mm. Vet du vad du får? Nej. Buff! T-shirt! Våran t-shirt! En CD-skiva. Åh, tack! Varsågod. Tack så mycket! Här kommer de! Hej då! Hej då! Det är så här! Det är så här att förra veckan så utlyste vi en liten tävling, en liten uppmaning till hela Sverige. Och det var att gå till en återvinningsstation. Och när man har... Det går till så här i alla fall. Så! Först så utför man sitt uppdrag. Sopsorterar var sak på sin plats. Och sen så ringer man hem till mig och Morgan. Precis, precis! Mm. Och när man har varit på en återvinningsstation och lämnat av lite sopor där, då ringer man in på det här telefonnumret 0718-80-200. Det kostar 4,55. Och när man har gjort det, då kommer det att synas här. Precis. Det bara ringer in. Och så kommer vi ringa upp 2 utav dem. Ja, precis. Som får vara med och tävla i sopsorteringstävlingen. Precis. Mm. Ja, just det. Och sen kommer vi även att lotta ut utav de här 100. Så lottar vi ut 100 stycken som kommer få våran CD-skiva. Av alla som ringer, ja. Ja, utav alla som ringer. Våran CD-skiva och våran t-shirt. Och det kommer stå nämligen på textsida. På text-tv. Ja, vad är det? 675 bara. 675 kommer det stå. Det kan ni kolla på efter klockan 9 ikväll. Ja, Lasse, vad sysslar du med? Hä? Vad sysslar du med? Men det är ju dags för... utmaningen. Jo, jag vet ju vad jag. Hoppas han har kommit. Det är klart han har kommit. Hoppas han har kommit. Vi sticker dit. Hej då! Hej då! Vänta lite, Lasse! Där är han, Morgan. Var är han? Var är han? Jag vet inte. Var är han? Aj! Vad är det här? Morgan! Tjena, Lasse och Morgan. Hallå! Du, jag har en fråga till er två faktiskt. Det är alltid, jag har ett problem att veta vem som är Lasse och vem som är Morgan. Alltså. Jag är Lasse. Jag är Lasse. Är Morgan. Är Morgan. Jag tror att de flesta har lite problem med det ibland. Alltså. Ja, men det är många som... Men jag har en fråga. Är det verkligen Thomas Ravelli? Ja, det kan man ju aldrig veta. Det är det alltså. Är det många som vet vem du är? Ja, jag har ju en tvillingbror också. Så. Precis. Ja, just det. Ibland brukar jag ju stå och ibland brukar ju min tvillingbror stå. Så att när vi får stryk med många mål så står min tvillingbror. Ja, precis. Ja, just det. Har man nästan kunnat tänka sig. Men du, precis. Morgan, du. Berätta vad det är för utmaning. Okej. Okay. Utmaningen är följande. Vi två ska göra en straffsparksläggning. Ja! Precis. Ja. På Thomas Ravelli! Precis, och då ska vi se vem som vinner åt oss. Vem tror du vinner? Ja, det är svårt att säga. Säg Morgan, säg Morgan. Säg Lasse. Ja, måste jag det? Jag menar, jag kan ju påverka detta. Om jag släpper in en boll ifrån någon av er där lite billigt. Så ja, men vänta nu är inte tvillingbrorsan med, vet du? Nej, men... Han kanske inte släpper in någon. Det kostar. Ska vi fråga? Vad kostar det då? Ja, jag vet inte. Lasse, hoppa tillbaks då! Ja, hoppa tillbaks. Ja, hejdå! Hejdå, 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 hejdå. Ja, vad tror ni nu alltså? Antingen så vi ska lägga 5 straffar var och antingen så vinner jag. Högst troligt faktiskt. Eller så vinner Morgan, tror jag inte. Eller så blir det oavgjort.
Ni skriver redan. Skriver vad ni tror där. Och ni kan också, om ni har någon gammal äggkartong hemma, så kan ni också skriva på insidan av locket, stänga och så kollar vi hur det går. Vem som vinner. Jag sticker tillbaks nu då. Hej då! Hej då! Där är den. Ja. Är du redo, Morgan? Självklart, ja. Tjena. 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 Är du redo? Ja, jag får vila upp mig lite grann här nu bara. Men Thomas, ta första, snälla. Varför det då? Ja, det är Morgan som ska lägga första. Ta det. Ja! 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 Nej! Fantastiskt! Vilken dålig målvakt! Gör jag mål nu så har jag vunnit. Nej! Nej! Jag kommer nu! Han tog den igen! Han är för bra! Läge. Sätter jag den nu så är det lika. Håll i dig nu. Ja! 2-2. Den känner vi igen kanske. Men sätter jag den här. Hur var det? Ja, det blir lika. Grattis. Jag tyckte det var mest rättvist på det här viset. Ja, det var det. Ja. Så du... inte någon av er blir ledsen. Men. Vänta. Jag måste fråga. Okay. Alltså, brukar du sopsortera? Ja, det gör jag ju. Det gör du? Ja. När du var med i VM 94, ja. Tänkte du mycket på panta burkar och sånt? När du stod i mål? Ja, faktiskt under straffsparkstävlingen där mot Rumänien 94. Vi tänkte, var ju det precis innan den sista straffen. Ja, precis. Så tänkte jag på att att jag måste sopsortera. Precis, och du kanske tänkte till och med så här när du tog bollen så, pang! Den här bollen, den ska ju inte plastinsamling. Ja, så måste det vara. Det måste ju ha varit helt riktigt faktiskt, hur visste ni det? Vi har pratat om det länge. Men du, det blev lika, men nu tänkte vi göra en riktig straff. Ja! Men det är inte för hårt nu. Nej, det är ingen fara, absolut inte. Ja, kom igen alltså! Nu sitter den där. Så får man inte göra. Tänk om skon har tagit i skallen på mig. Men jag siktar ju där uppe på ribban. Det gör jag alltid. Det gick både skon och bollen gick in. Ja. Ribba in med skon, det var fantastiskt. Visst var det det? Ja, det måste jag säga. Thomas, så mycket. Och tack själva, gubbar. Det var ju en upplevelse, måste jag säga det här. Ja. Vi ses. Vi sticker tillbaka nu. Ja, gör det. Ha det bra. Tack. Hej då. Ja, nu är det spännande. Vänta. Innan vi kollar hur ni har skrivit så Morgan. Ja? Man ska ju inte gå med bollen till plastinsamlingen. Den ska ju till komposten direkt. Jaså? Eller nej, vänta nu. Den ska till soporna. Soporna, just det. Vi får kolla vad ni har skrivit. Nu ska vi kolla. Kolla på. Ni trodde på vad? Oavgjort. Det blev ju faktiskt. Nu ska vi se här. Ska vi kolla på vårt lag? Vad trodde ni? Trodde ni på? Ja, ni trodde på mig. Ja, men det blev ju oavgjort. Då får ni poäng. Saga flickan. Ja, nu står det 2-1. Nu står det 2-1. Ja. Woho! Ja, det var. Nu ska vi se. Nu ska vi ta och ringa upp dem som de här. Två stycken utav dem. Ja, nu ska vi se. Har jag två stycken telefonnummer här? Ja. Ringer du, Morgan? Ja, jag kan ringa. Ja, det är det numret. Ja. Det är det numret. Så. Ringer det. Ja, nu. Hallå? Måste svara. Hallå? Hallå, det var Tina. Är det Tina? Hej, Tina. Tjena. Hej. Hej. Det är Lasse och Morgan. Ja. Vad heter Martina? Tina. Ja. Tina. Ja, du är Tina. Vi ringer från Lasse och Morgan. Du har varit på en återvinningsstation, va? Ja. Bra. Du, vänta lite. Vi ska bara ringa en till. Vi ska bara ringa. Lägg inte på. Nej, lägg inte på. Ja. Nu ska vi se. Så. Ska vi kolla.
Hallå. Hallå, hallå, hallå. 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 Ingen som svarar. Hallå. Hallå, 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 hallå. Men vad Annika! Annika! Ja. Hallå, är du där, Annika? Annika? Tina och Annika. Tina och Annika. Hallå, Tina och Annika. Hej. Annika, tjena. Har du varit på en sopstation också? Ja. Återvinningsstation. Ja, det är strålande. Jättebra. Vet du vad vi ska göra? Vi ska sortera sopor. Såg ni förra fredagen? Nej. Nej, det gjorde ni kanske gjorde inte. Gjorde det? Vad gjorde ni då? Hm. Men du, det är Tina. Tina? Ja. Du, vet du, har du, du kan ju lite det här med sopsortering. Ja, jag kan. Du kan? Ja, vad bra, vad bra, vad bra. Då, vem vill, du, vill du vara med i mitt lag, Tina? Ja. Ja, då ska vi se här. Då kommer jag hälla upp lite sopor här på bordet. Mm. Och så ska du få gissa vad de ska hända. Och då kan de antingen komma till komposten, till sopor, färgat glas, metallförpackningar, farligt avfall. Eller så kan de komma i pappersinsamlingen eller i... Da-da-da-da-da. Vad är det för något? Plastförpackningar, pappersförpackningar eller ofärgat glas. Eller så kan de faktiskt pantas. Ja. Vänta, jag får fråga. Ja. Tina och Annika. Ja. Är ni beredda? Ja. Då kör vi. Vad gör du? Då häller jag ut soporna här, Tina. Nu ska vi se här. Ja, lite grejer, en gammal leksak. Äck, vad äckligt. Ja. Ja, så. Ser du grejerna, Tina? Ja. Kolla, kolla, kolla. Då kör vi igång. Mm. Klara, färga, gå! Vad ska den hen? Komposten. Komposten, helt rätt. Vad ska en sån här burk hen? Eller en sån burk? Pantas. Pantas, ja. Den här? Nej. Jag vet inte. Jag vet inte. Den här metallgrejen då? Farligt avfall. Farligt avfall. Och en sån här flaska då? Pantas. Pantas. Okej. Okay. Vad ska den hen, tror du? Vad är den gjord? Plastförpackningar. Plastförpackningar. Och så den, en sån här gammal nagellack. Det var tiden ute. Tiden har slut där. Tina, mm. Den här den skulle till farligt avfall. Ja. Mm. Och den här gamla leksaken, den ska till soporna bara. Ja. Och den här, vad tror du den skulle hända? Pizzakartongen? Jag kommer inte ihåg. Nej, pappersförpackningen. Ja, ja. Och den här, det tror man skulle till plast, men den ska faktiskt till soporna. Ja. För det går inte att återanvända den. Och den, den skulle till soporna också. Ja. Tina, vi kollar hur många rätt du hade. Kompost. Du vet rätt. Helt rätt. Sopor var det inga? Nej. Färgat glas var inget, metallförpackningar, inget farligt avfall. Nej, den skulle varit på metallförpackningar. Ah. Men du har ett rätt än. Nu ska vi se, här var det något här. Plastförpackningar. Två rätt, Tina! Bra! Här var ingenting. Var det något i ofärgat glas? Nej. Pantas var en. Det är tre rätt. Jättebra. Och den skulle till färgat glas. Men du hade tre rätt, Tina. Okej. Okay. Får vi se hur det går. Annika? Ja. Ska vi kolla hur det går för dig? Mm. Jag häller ut de här grejerna. Nu ska vi kolla här. Ska vi se. Nej, men det är alltså fruktansvärt. Du ser, här är någon gammalt cykelhandtag och här är en morot. Ja, ska vi köra? Annika, är du redo? Ja. 3, 2, 1, kör! Den ska till Pantas. Den ska till Pantas, ja. Det vet jag inte. Det vet du inte. Den här då? Farligt avfall. Jag ska till folk. I den här gamla moroten. Kompost. Jaha, precis. Där ska vi se. Och den här då? Soporna. Till soporna. Den här. Pappersförpackningar. Alltså pappersförpackningar. Den här då? Soporna. Soporna. Där. Och en sån här. Det vet jag inte. Det vet du inte. Och den här? Färgat glas. Ofärgat. Ja, ja. Det var tiden ute alltså. Men du, den skulle alltså till ofärgat glas precis. Du var ju så nära. Nu ska vi kolla här. Det här grejen, den ska ju till plastförpackningar i och med att den är gjord av plast då. Den här skulle till metallförpackningar.
Och den här, den skulle till soporna, för det kan man inte göra någonting. Men det är plast, men det är ingen förpackning, va? Då ska vi kolla hur många rätt. Just det, komposten. Det är helt riktigt. Ett rätt. Soporna, två rätt. Soporna, tre rätt. Då går vi vidare här. Här är ingenting. Här farligt är avfall. Farligt avfall. Fyra rätt. Rabarabarabara. Nu ska vi se. Här är ingenting. Pappersförpackningar. Brabarabara. Fem rätt. Och ingenting där. Och upp. Brabarabara. Sex rätt. Strålande, Annika. Ska du bli miljöminister kanske? Nej, inte. Men Tina, du är också jättebra. Vet du vad du får? En Lasse och Morgan t-shirt. Och så får du en CD-skiva med Lasse och Morgan. Ja. Det blir bra, va? Då men, står det 2-2. Det får väl Annika också, va? Ja, det får Annika med. Då står det 2-2. 2-2 står det nu. Ja. Hej då! Hej då! Hej då! Morgan. Vad är det? Det är ju inte klokt. Nej, alltså. Kolla här alltså. Så vad ska vi göra med det? Vad ska vi göra med det? Varför gör de såna här förpackningar? Jag vet inte. Kolla här. En plastpåse med en massa plastpåsar i. Då kunde ju godis legat i bara en påse. Ja, precis. Men du, ja? Jag vet. Vadå? Vi ringer till han som har ansvar för det här. Han som bestämmer. Du, gör du det så ska jag fixa vet nästa tävling. Vet du vad han heter? Nej. Per Sparre. Jag ringer till honom. Ring honom. Shit, puff. Ja, det är bra. Hallå? Ja, hallå. Är det Per Sparre? Ja, det är riktigt. Hej! Hur mår du? Alldeles utmärkt och jag har tittat på barnen. De är ju oerhört duktiga. Vi ser dem. Visst. Men du Per, varför är det så här? Hur då? Ja, men varför är de så där inpackade så här mycket? Ja, det finns många skäl till det. Ett av de viktigaste skälen är att vi är tvungna. Därför att vi är väldigt rädda om barnens hälsa. Och då är det viktigaste för oss att barnen inte kommer till skada. Och vi måste ha förpackningar där vi kan märka, varna och så vidare. Det är men det är hejdlöst mycket plast och grejer och papper om vartannat. Lite bättre kunde ni bli, va? Vi jobbar med det och det har blivit mycket bättre. Nu är det så att plasten och pappret där, det kan man skilja rätt lätt, va? Så att man kan återvinna var en på sitt sätt. Okej då. Och, så det kommer. Och sen gör vi mindre och mindre förpackningar också. Och det är bra om ni fortsätter med det, Per. Visst, hur många tycker att vi ska ha mindre förpackningar? Men du Per. Ja, men de vill ha större leksaker i förstås. Precis. Ja, det ska det vara. Mindre förpackningar men större leksaker. Per, du får en skiva och en t-shirt du också. Härligt. Det är bra, va? Tack ska du ha. Nu ska vi ha en annan tävling. Kollar du på den också? Ja. Hej då. Tre, är du beredd? Två, ett, kör! Hesaga. Då ska vi se. De ska försöka på 30 sekunder få upp de här förpackningarna. Det är bara snyggt. Och de små grejerna ska upp också. Alla grejerna ska upp. Och de ska upp. Och där är en massa plast och grejer. Stopp. Nej, de fick inte upp dem och de fick inte upp dem. Vad blir det då? Det blir oavgjort. Det blir 2-2. Båda vann. Överhuvudtaget. Men ska vi ta diplom? Diplom ska vi naturligtvis ha. Vem ska ha diplomet först? Björn. Grattis. Grattis Björn. Ja, och David, du får också. Tack. Så, grattis. Och då ska vi ha Saga. Och Filippa. Strålande. Och inte nog med det. Inte nog med det, vadå? De har fått 500 kronor var och de har bestämt sig att de ska skänka det till Levande Östersjö och Svenska skolor och strandstädning runt Östersjön. Ja, just det. Det blir 2000 spänn. Vi ses på tisdag klockan 7. Ja, och nästa fredag. Och nästa fredag. Hej då! Börja ju nu, kom igen morgon. Vadå? Sopshowen! Nu? Ja! Pappa, vad är det som händer här egentligen? På söndag i pappas flicka, Frank har en dejt. Tror hon tar varandra till efter till kvällen?
Lägg av. Jag måste få veta vad Frank menar. Med middagen. Du talar om för din pappa att det är badminton imorgon. Och det är mycket viktigare än att hålla på och kuckelura med grannkärringarna. Jag kanske ska servera. Nej, men gud. Nej, det gör jag. Nej, men det är klart. Nej. Pappas flicka, andra delen söndag, klockan 20:02. Effekt är tillbaka. Programledaren Jenny Eklund har pulsen på miljön. Möt upprorsmakarna i Åre som vägrar släppa ifrån sig sina sopor. En av Europas gröna grannar, Jyri från Estland, försöker rädda Östersjön. Miljöspanaren Eva, nu har drömresan börjat. Effekt säsongstartar söndag kväll 14 september. Två utmärkta miljöspanare är Lasse och Morgan och självfallet alla ni som sopsorterar. Nu till Växjö där The Soup Show goes on. Ni skönt bakom sofforna. Morgan, alltså Morgan, du sitter inte bakom sofforna. Oj. Du Lasse, där fick du. Sitter ni skönt? Bra. För nu börjar Lasses och Morgans sopshow. Vill ni vara med och tävla? Det enda ni då behöver är en telefon och svara på den här frågan. Vad är det för djur på de här miljömärkningarna? Där är en. Där har vi en. Och har vi en här. Är det älgar eller är det fåglar? Precis. Vet ni det? Så ring in på 071-8-110-10. Och samtalet kostar 60 öre. Precis. Mm. Om ni då vet vad det är alltså för djur på de här godkända miljömärkningarna. Ja, just det. Då ringer ni in på 071-8-110-10. Det kostar 60 öre. Mm. Är det fåglar eller är det älgar? Ring! Mm. Mina damer och herrar, håll i er nu. Hela Sveriges befolkning ställer i sofforna. För nu kommer de sopsorterarna direkt ifrån Jönköping. Max och Emma! Hej! Hej! Hej Max och Emma! Hey. Hur är läget? Bra! Är det bra? Ja. Och ni är från Jönköping alltså? Ja. Vad tycker du är roligast Max? Skateboard! Ja. Mm. Och Emma? Handboll! Mm. Ja, men då är ni såna här sportgalningar då eller? Ja. Då kommer vi vinna! Ja, självklart! Vi vinner! Det vet ju alla. Alla vet ju vem som kommer vinna. Därför att ifrån Ängelholm kommer de änglarna, mina superidoler, får lov att presentera Alexander och Lovisa! Okej. Vilken skola kommer ni ifrån? Kungsgårdsskolan. Kungsgårdsskolan? Okej. Vem kommer att vinna idag? Vi! Ja, ikväll så ska det alltså handla om... Ikväll ska det alltså handla om miljömärkningar. Och det finns ju, i affärerna finns det jättemycket miljömärkningar. Men det finns bara 6 stycken miljömärkningar som är godkända. Det finns massa företag som hittar på egna miljömärkningar. Bara för att lura oss och tro att de är bra för miljön. Men så är det inte. Det finns alltså bara 6 godkända miljömärkningar. Eller hur Morgan? Precis. Och ikväll så ska vi testa dem, den kunskapen. Därför att här... Här har vi massor med varor som är märkta på ett eller annat sätt med en symbol. Ja, det kan vara godkända miljösymboler, det kan även vara falska, sådana som bara hittar på. Och det kan också vara symboler som är bra men inte för miljön. Och deras uppgift är att sortera dem. Antingen är de godkända eller så är de inte godkända. Okej, okay, är ni beredda? De får bara ta en i taget. Ja, precis, bara en i taget och kolla på den. Och sen så springa hit bort och placera den.
Max och Emma, har ni förstått? Ja. Ja. Alexander och Lovisa. Ja. Vi kommer igen nu, nu vinner vi. Ja. 3, 2, 1, börja! Det är bra, kom igen. Den hann vi inte med faktiskt. Nej. Den hann vi inte med. Men då ska vi kolla. Då ska vi rätta. Ska vi kolla? Morgan, ha? Kan inte du fälla upp dem? Jo visst. Här är de godkända märkena. Da-da-da-da-da. Och de är ju godkända. Ja, de kan också. Da-da-da-da-da. Då ska vi se. Max och Emma, ni har inte tagit en enda ej godkänd. Då ska vi se om den här... Är det rätt? Ja. Det är kravmärkt ja. Alltså. Det är ett rätt. Ja. Ett bra. Då ska vi se på tvättmedlet. Svanen. Mm. Då är det rätt. Då har vi två rätt. Då ska vi se på den här. Bra miljöval. Mm. Bra. Tre rätt. Tre rätt har vi då. Då ska vi se här. Kravmärkt. Mm. Det är rätt också. Bra. Fyra rätt. Bra. Ska vi se på salvekvick här. Ja, det är den här pandan. Men det är inte för miljö. Tyvärr. Men det är bra för pandan. Så den skulle varit här. Så det är inte rätt. Ska vi se på de här servetterna. Bra miljövan. Fem rätt. Så ska vi se på bakplåt. Nej. Miljövänligt. Mm. Ja. Det skulle vara på ej godkända. Ja. Fem stycken. Fem rätt i alla fall. Det är bra. Ska vi kolla hur många har rätt? Vi fick. Ja. Alexander. Ska vi kolla. De ej godkända. Då ska vi kolla här. Precis. Det här är sån här miljökvalitet. Tror man att det skulle vara då miljömärkt. Men det är det inte. Så det är ett rätt. Mm. Precis den här. Då ska vi kolla där. Där är ett litet märke som de försöker lura oss att tro att det skulle vara då miljövänligt. Men det är det inte. Och det har de lagt på ej godkänd. Två rätt. Och den här. Där står det då miljövänliga plastpåsar. Ja, det kanske de tycker. Men nej. Det är ett... Tre rätt. Okej, här har vi nyckelhålet. Det är en väldigt bra grej för att det är fibersnålt och fettsnålt och allt möjligt. Och det är ingen då miljömärkning. Och det är också det är rätt. Också då är det fyra rätt. Här, fyra rätt. På den här är det då, står det är svenskt sigill där står det där va. Det är ju ingen miljömärkning. Så det är rätt det också, det är fem rätt. Fem rätt. Då, fem då ska vi kolla här på de godkända miljömärkningarna. EU-blomman, den är faktiskt godkänd. Då ska vi kolla här. Bra miljöval, helt rätt. Och svanen på de här blöjorna. Svanen, åtta rätt. Åtta rätt, då fann ju vi. Ja, grattis. Kolla här. Här har jag åtta stycken grejer. Fyra av dem hänger ihop. Fyra hänger inte ihop. Deras uppgift är att sortera dem som hänger ihop här uppe. Och de som inte hänger ihop här nere. Nej, jag kan inte säga att det handlar om miljömärkningar. Är ni redo? Yes! Ja, då kör vi. En, två, tre. Vadå? Ni är klara alltså. Vänta lite, vadå? Är ni klara redan? Nej, nej, jag bestämde det. De är redan klara. Stopp. De är redan klara. Ja, de har redan bestämt. Kom. Vad snabba ni var. Hur tänkte ni på det? Nej, vi såg att det var fyra flaskor av hård plast. Ni såg att det var fyra flaskor av hård plast? Mm. Ja, men det är en bra grej. Och här nere är det då... Ja, det är bara papper här nere. Morgan. Mm. Det var väldigt smart. Men, vet du vad vi har... Jag har nämligen tänkt så här att det skulle vara bara miljömärkningar här uppe. Bra miljöval där. Och då skulle det vara... bra miljöval så, bra miljöval där och bra miljöval där. Så att...
Ja, det var ju väldigt bra. Det var väldigt bra. Vad ska vi... Ett poäng tycker jag. Ja, det tycker också ett poäng. Ett poäng fall. Till oss igen. Samma grej här, fast för mitt lag då. Så mycket kan jag säga. Max och Emma, är ni redo? Ja. Varsågoda, börja nu! Heja! Ja, heja ni! Heja bara! Heja! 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 Är det klart? Heja! Heja! Stopp! Jag är ju för snabb. Morgan, det är klart redan. De är ju de är för bra! Men du Morgan, jag ska få... Max och Emma? Max och Emma? Wow! Det är det. Hej! Varför är det på det här viset nu då? Jo, för att det är svanen och svanen och svanen och svanen. Svanmärkt? Det är det ni har tänkt alltså? Mm. Att det är det här miljömärket svanen? Ja. Så det har de gemensamt? Ja. Ja, men jag hade ju tänkt att det här skulle vara gemensamt. Förstår ni? Att det skulle vara mat här uppe. Så hade jag tänkt att alla matgrejerna här, det tycker jag är mycket smartare. Mm. Fast de får rätt, Morgan, va? Ja, självklart får de rätt. Självklart. De får rätt. Du, vad står det? Då står det... 2-1 till oss! Bra, Max Emma! Vi är på gång, vi är på gång. Ska vi ta bort den här kanske? Webs! Kolla här. Lasse! Ja. Kom hit. Vad är det nu? Kolla. Vanliga tändstickor. De har hittat på ett eget märke. Hittat på ett eget märke? Ja. Vem har gjort det? Det är Lennart Jörnis heter han. Lennart Jörnis? Ja, han är chef, vd för Swedish Match. Vadå, han suttit hemma och ritat det själv? Anton, vi ringer upp och frågar honom vad han menar. Vänta. Vad sa han? Och du ringer. Hallå? Ja, hallå. Hallå! Tjena. Är det Lennart Jörnis? Ja, det är det. Tjena, Lennart Jörnis. Hej, hej på er. Hej, du Lennart. Ja. Visst är de bra på miljömärkningar? Ja. Visst är de det? Jättebra. Men du, vänta lite. Varför inte ni lika bra på det då? Ja, vi har ju ett eget märke. Ni har ett eget märke? Ett eget märke då? Ja. Miljövänligt står det på det. Ja. Men vänta lite, det är ju så att det finns ju många som har som regeringen och alla miljöorganisationerna, de har ju liksom sagt så här, ja men vi ska ha ett miljömärke så att alla som går och handlar känner sig väldigt säkra på det, att det är verkligen miljövänligt. Ja, det är bra tycker vi också. Ja. Varför har inte ni ett sånt då, Lennart? Nej, vi ville ha ett som var lika för hela Europa också. Ja, men det finns det ju faktiskt. Ja, men det finns ju EU-blomman då. Ja, fast då när vi började, vet, för 5-6 år sedan med detta så hade vi kontakt med även Svanen. Lennart, då har jag världens idé. Att om ni skulle kunna ändra på det. Försöka ändra på det. Kan inte ni samlas alla ni gubbar på måndag och säga så här, ja grabbar, vi måste nog tänka på det här med att fixa en riktigt miljömärke. Det är något säkert vi kan tänka på. Ja, det är bra. Lennart, vet du vad du får då? Nej. Du får en sån här t-shirt faktiskt. En Lasse och Morgan t-shirt. Och så får du en sån här. Wow. En sån CD-skiva. Tack ska ni ha. Har du barn? Ja. Ja, tack. Ja, då är det. Kasta iväg lite till Lennart då. Hejdå! Hejdå Lennart! Hejdå! Hejdå! Tyst. Hallå? Det ringer. Vem är det? Karin Liberg. Tjena dig, Karin. Du, vad heter? Men är det någon mer som ringer? Ja. Sen är det du. Sen är det du. Vem är du? Vad heter du? Vad heter du som sa du att det är jag? Men Karin. Ja. Karin, du? Amanda kanske? Amanda. Hallå, Amanda. Hallå. Hej. Vad bra att du är där. Ja. Ja. Vad var svaret på frågan, Amanda? Fåglar? Det är helt rätt. Men Karin? Karin, vad tror du? Fåglar. Ja, Karin. Det är rätt. Bra. Karin. Ja. Vill du vara med mig eller vill du vara med Lasse? Morgan. Ja! Strålande. Ja, men Amanda. Du vill vara med mig, va? Amanda, vem vill du vara med? Ja. Vill du vara med? Lasse. Ja, bra Amanda. Okej, Karin. Karin, det är så här. Kolla här. Den här symbolen. Ja. Det är ju en fågel på en liten falk på den. Ja. Den ska du hålla reda på. Mm. Kolla här nu. Vi lägger ner den här.
Ser du? Ja. Då ska du hålla reda på den nu. Ja. Tappa inte bort det här kortet nu. 3, 2, 1, 0. Var är den? Är den där? Ja. Är den där? Okej. Är du säker på det nu då? Ja. Ja. Ja! Strålande! Amanda? Ja? Då ska du hålla reda på den. Kravmärkt. Ja. Okej. Okay. Är du beredd? Ja. En, två, tre. Okej, okay, vad är den? Är det den är mitten. Den är mitten? Ja. Wabababa. Det var inte den. Nej. Nej. Ja, då är det Morgans lag nu då. Ja. Karin, du håller reda på den? Mm. Okej. Okay. Var är den, tror du? Wow. Är det den? Ja. Tror du? Ja. Nej! Nej! Där var den! Amanda! Amanda! Har du reda på den? Ja. Ja. Ett, två, tre. Okej. Okay. I mitten. Ja, det var det, Amanda! Då är det 1-1. Helt avgörande. Avgörande. Då är det sista och avgörande. Karin, nu får du hålla ögonen öppna. Okej. Okay. 1, 2, 3. Okej. Okay. Vilken är det? Mitten. Mitten. Ja! Amanda, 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 Amanda. Då ska du hålla reda på den, Amanda. Okej, okay, är du med? Ja. Whoop, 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 whoop. Den? Till vänster. Är den? Nej, till den. Vänster. Den? Den första. Den? Ja. Okej. Okay. Nej. Det var inte den. Tyvärr, nej. Amanda. Men du? Ja. Karin? Ja. Och Amanda, vet du vad ni får? Nej. Ni får Lasse Morgan t-shirt. Och så får ni en CD-skiva. Ja! Det kommer hem till er. Är ni med? Här kommer det. Morgan. Jag har en utmaning till dig. Har du det? Jag har världens utmaning till dig. Men det är ju strålande. Vad ska vi göra? Ställer du upp då? Självklart. Du ställer upp alltså. Jag ställer alltid upp för mitt lag. Ja, jag ställer alltid upp för mitt lag. Häng med mig nu då. Jag sticker med en gång med. Nu så. Kom igen Lasse. Kom igen Morgan. Ja! Vad händer? Morgan. Malin Barjard! Ja, precis! Wow! Men vad ska vi göra? Hej! Nej, Morgan, vad gör du? Utan Morgan! Kramas lite! Vad ska vi göra? Vad tror du? Ska vi rida? Ja, visst. Nej, men vänta. Utmaningen lite. Är så här, du ska möta Malin i hästhoppning. Men vänta lite, Malin är ju en av världens bästa ryttarinnor. Ja. Det kommer ju inte gå då, det kommer jag ju förlora med en gång, det är ju inte roligt. Nej, men du hoppar små in. Jag hoppar på små. Mm. Ja, just. Men det är bra. Mm. Och då går det ju fortare för mig. Du så bara springa allt vad orkar med hästen. Jag antar utmaningen. Du gör det? Ja. Bra. Då sticker jag tillbaka och frågar vad alla tycker och så. Ja, det är bra. Lasse, jag vill också. Ja, då är det alltså så här att Morgan, han ska möta Malin Barjard i en sån här hästhoppningstävling. Nu är det så att Morgan han har så här låga hinder, medan Malin har så höga hinder. Och så ska de springa en bana på tid. Nu ska ni skriva ner på de här lapparna vem ni tror ni vinner, Malin eller Morgan. Och ni där hemma, ni kan ju faktiskt också skriva på en papper eller direkt på soffan eller vad som helst, vem ni tror, Malin eller Morgan. Hej då med er! Jag sticker tillbaka till Malin och Morgan. Hej då! Så, hon är klar. Hon är klar? Ja. Malin, är du klar? Ja. Bra. Okej. Klara, färdiga, gå!
tid, vilken tid. Juff, juff, juff. Nu är det Morgan. Morgan! Ja, vad är det, vad är det, vad är det? Är du klar? Ja, jag är klar. Klara, färdiga, gå! Ja, där var en. Gud vad bra. Så, jag är där. Ja! Så, ja. Dit åt min häst. Så, och nu tar vi det här hindret. Åh, ja, min... Så, ja, lilla hästen. Så, ja, lilla hästen. Det är lugnt, så. Nu ska vi ska till det röda där. Ja, kom igen. Ja, det är bra. Det är bra. Ja, det är bra. Där har vi den. Nej, men vi ska ha den röda. Vi skulle ju runt där, snälla du. Det. Snälla. Ja. Nu tar vi den. Ja, nu tar vi den. Ja, kom igen. Åh, ja. Ja, det var bra. Så är det. Ja! Och syn närmare! Ja! Ja! Nej, stopp! Stopp! Stopp, snälla hästen! Ja! Du vann! Grattis, ja, grattis! Ja, du vann inte, Maria. Nej, jag vet. Jag vann. Det var bra kämpat. Ja, du, Lasse. Det var fruktansvärt roligt. Det var det faktiskt. Du, Malin. Ja. Hur gammal var du när du började att rida? 6 år. 6 år? Mm. 6 år? Mm. Och kunde hoppa då när du var 6 år? Nej, det tog några år. Ja, men sen har du blivit, och sen har du på tränat och hoppat högre och högre. Ja. Och sen är du Europamästare. Ja. Helt otroligt. Tack så mycket. Tack själv. Tack för att jag fick komma. Tack. Nu sticker jag tillbaka. Hej då. Hej då. Hon vann, hon vann. Hon var för bra. Vad trodde ni? Vad trodde ni? Vi trodde på dig. De trodde på mig. Ja, det var inte så bra. Nej. Vad trodde ni? Jaha. Det blir inga poäng. Lasse! Lasse, det blev inga Lasse! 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 Nej men. Klick. Och framåt. Och så bara rätt över, bara det går på tid. Det går på tid, Napoleon, och så framåt nu då. Ja. Ja, nu kommer den. Nu kommer. Bra. Nej, dit du, ditåt. Vänta nu. Vad är Malin nu då? Det är så här, vi har haft ett uppdrag och det var att gå till en återvinningsstation. Lasse! Aj! Det är så typiskt, men nu ska vi ta och ringa upp 2 stycken som har anmält sig till att sortera sopor. Som har ringt det här telefonnumret. Och just nu är det 3329 som har ringt faktiskt. Och nu ska vi ta 2 av dem som får vara med och tävla. Whoops! Nu ska vi se. Morgan, ja, ring det numret. Skynda. Så. Ska vi se om det är någon? De måste ju vara hemma, så kan de inte hemma. Ja, hallå? Hallå, är det någon hemma? Ja. Är det någon hemma? Nej, men så måste höra. Så, hallå? Hallå? Tjänare? Vem är det som ringer? Elise. Det är Elise. Som ringer. Ja. Ja, det är vi som ringer. Ja, Elise. Ja. Du ska vara med och sopsortera. Ja. Vem vill du vara med, Lasse eller Morgan? Morgan. Ja, Morgan. Okej, då ringer jag en som får vara med mig då. Ja, vänta, vänta lite. Så. Ja, så ska vi kolla. Du är Elise? Ja. Men jag ringer. Du har varit på en återvinningsstation. Hallå? Ja. Hallå, det är någon där. Vem är det? Vem är det med? Vad sa du? Sara. Tjena Sara. Sara? Ja. Hur gammal är du? 19 år? Nej. Det var gammalt. Ja, men du Sara, du får med mig då. Ja. Ja. Och vi ska sopsortera. Mm. Är du duktig på att sopsortera, Elise? Ja. Är du det? Och du också? Är du också det? Sara. Ja. Du är bra med? Ja. Ja. Då ska vi göra så här. Sara, vi börjar tycker jag. Jaha. Jaha, vad tycker du? Mm. Då är det så här att jag kommer lägga ut lite sopor här, Sara. Så gäller det för dig att sortera dem bäst du kan. Mm. Förstår du? Då kan det antingen gå till kompost, sopor, plastförpackningar, ofärgat glas, pantas, metallförpackningar, farligt avgift. Har du förstått? Mm.
Ja. Okej. Okay. Har du sett någon gång innan kanske? Så Sara, då ska vi se här. En liten flaska, en tidning, en mjölkkartong och så en barnmat. Mm. Tre, en sån där två, sådan. Ett, kör! Börja! Mjölkkartong. Mjölkkartong, vad ska den här? Mjölk. Till mjölk? Ja, mjölkkartong. Jaha, vad ska tidningen här? Papper. Pappersinsamlingen. Den här? Ofärgat glas. Ofärgat glas. En sån, vad ska den här? Ofärgat glas. Ja, det är plast. Alltså, plastförpackning. Plastförpackningar, ja. Den här, utav så, metall. Metall. Metallförpackningar. Och en sån här diskmedelsplast. Plast. Plastinsamlingen. Och det här, olja. Vad ska det här? Hårdplast. Hårdplast, ja. Och den här dockan som är sönder, vad ska man ha här med den? Soporna. Soporna, upp! Nu ska vi se här. Den här, Sara, skulle till soporna. Och det skulle en sån här propp också. Ska vi se hur många rätt du hade? Den här, Lasse. Den skulle ju till pappersförpackningar. Nu ska vi se. Här, sopor. Alldeles rätt, Sara. Ett rätt. Färgat glas hade vi inget. Metallförpackningar. Två rätt. Mycket bra. Farligt avfall hade vi inget. Pappersinsamlingen. Tre rätt. Bra, Sara. Plastförpackningar. Har vi ett rätt, men den här skulle pantas. Så då har vi fyra rätt. Jättebra. Pappersförpackningar var inga. Okay. Ofärgat glas. Ja, fem rätt. Mm. Fem rätt. Jättebra, Sara. Elise? Ja? Är du redo? Ja. Kolla här nu. Här är lite grejer. Så. Har du någon med dig som är hemma som kan hjälpa dig? Ja. Ja, det är bra. Det här är ett ägg. Okej, okay, är du klar? Ja. Ja, då kör vi. Brunna flaskan till ofärgat glas. Till ofärgat glas. Ofärgat glas. Och en Kellogg-grejen till papper. Vilken? Den här? Nej, den stora. Den, ja, pappers. Vad ska papper. Papper. Äggglas till kompost. Till komposten. Lilla yoghurtgrejen till plast. Till plast. Pant. Pant. Ofärg. Det här är en tvål. Sopor. Sopor. Den här. Hårdplast. Hårdplast. Farligt där. Avfall. Vad är avfallet? Avfall. Plast. Sopor. Sopor. Whoops. Strålande. Då ska vi kolla hur många rätt vi fick. Komposten. Helt riktigt. Då ska vi kolla här. Den här, ja just det, det är en plastgrej, men den ska till soporna. Det är helt rätt. Två rätt. Tvålen. Tre rätt. Strålande, strålande. Metall var det ingenting. Här, precis. Farligt avfall. Fyra rätt. Fyra rätt, fyra rätt, fyra rätt, fyra rätt. Ingenting där. Ingenting. Plastförpackningar. Den här, plastförpackningar. Fem rätt. Den här skulle inte dit, för det är ingen förpackning. Den skulle till soporna. Fem rätt. Pappersförpackningar. Helt riktigt. Sex rätt. Oj! Då ska vi se här. Den här ofärgat glas. Det galet, den är ju färgad. Ja. Men vi fick ni pantas. Ni fick ju sju rätt. Tack så hemskt mycket. Men Sara, ni får en t-shirt och en CD-skiva. Och en CD-skiva. Ja, det får ju Lisa också. Ja. Ja, tack för hjälpen. Tack så mycket. Hej då. Vi tänkte att hela Sverige skulle åka buss den här gången buss. Istället för att sortera sopor. Ja, och då gör man så här. Först så utför man sitt uppdrag. Den här gången så åker vi buss. Så när man har gjort det så ringer man hem till mig och Morgan. Ja, precis så går det till. Och så gäller det att ringa då till oss på 0718-80-200. Mm. Men nu är det prisutdelning. Ah. Mm. Diplom tänkte vi dela ut. Men vänta, vänta, vänta. Vem vann? Ja, vem vann? Ni vann. Ni vann. Vem vann? Vann? Ja. Vi vann! Alltså. Ni var helt otroliga. Ja, ni var också. Max och Emma! Strålande! Jättebra. Så. På varsitt diplom. Hej då! Ja, det var ju Lovisa. Vi säger hej då. Vänta, vi ska, de här ska delas ut. Max.
Max. Max. Där är Max. Så. Och där är Alexander. Vi ses på tisdag och på nästa nu, fredag. Du får inte glömma att och de buss. Har faktiskt lämnat pengar. Ja, just 500 det. Kronor var. Ja. Till Levande Östersjö och svenska skolor och strandstädning runt Östersjön. Mm. Mm. Det var bra. Hej då! Hej då! Ha det bra! Hej då allihopa! Hej då! Hej då! Stäng om nu! Stor nyhet på liten lott. Triss månadsklöver. Fredagar TV4. De nya lotterna finns redan ute i handeln. Som grädde på moset, som pricken över iet, som ketchupen på varmkorven. Vad ni vill, så kommer Fyrans fredag till er denna septemberkväll och ni är hjärtligt välkomna. Tillsammans ska vi titta på Disney-timmen, tredje klotet från solen, lite serier, nattbio och för att inte tala om På rymmen. Och har ni sett På rymmen tidigare så vet ni vilka de här två killarna är. Ex-rymmarna Dan och Daniel, välkomna. Ja, tack. Nu är det alltså en vecka sedan ni åkte fast. Mm. Har besvikelsen lagt sig eller? Ja, det har det gjort. Var ni besvikna? Jo, lite grann så var man väl där. Ja. Man hade gärna kämpat några veckor till. Men ni fick vara ute i 3 veckor. Mm. Känner ni någon skillnad på mottagandet första veckan och tredje veckan? Snygga var. Jo, det var väl så att den tredje veckan så var vi igenkända överallt. Många som pekade och stirrade och ville ha autografer och kramar och allt vad det nu var. Mm. Och hjälpen från allmänheten ökar också? Ja, oh, ja. Oh, ja. Många så spontana grejer som stannar till. En bil som stannar till. Ska ni ha skjuts eller? Och vi får givetvis då säga nej eftersom att vi inte fick åka med. Otroligt genomslag. Och ni har fått respons även efter att ni åkt fast. Ja. Oh, ja. Det kommer brev och grejer hem. Mottagandet hemma i Hedemora var ju överväldigande också måste jag säga. Mm. Telefonsamtal. Mm. Ja. I ett. Det ringer barn hem och frågar om hur de ska kunna få tips i sina lekar på rymmen. Nu. Och ni har blivit gifta många gånger om efteråt nu säkert. Ja, det var ju värre med. Kom igen, brudar. När ni var ute, hade ni möjlighet att titta på tv då? Ja, ibland. Såg ni Disney-timmen eller så? Nej, det missade jag. I never missed it. Ni missade det? Va? Ja, jag har missat det. Då har ni missat det. Jag tittar väldigt mycket. Du gjorde det alltså? Ja, jag har försökt i alla fall. Härligt. Hörrni, vi ska titta på det igen. Kolla in här så kommer Disney-timmen nu.